så här. Idag tänkte jag julpynta. Och ha lite tomtar och lite änglar och sånt som jag ska sätta upp. Ja. Och om ni då kollar på min så här 1 december-video, så den fick inte så många visningar och jag tänkte göra en som liksom jag filmar varje gång jag öppnar min kalender och visar mitt godis och så testar jag det i helgen. Men den videon gick inte att ladda upp för ja, det blev helt enkelt strul med det och så tog jag bort den 1 december-videon. För den fick som sagt inte så många visningar. Men jag hoppas den här videon blir uppskattad, så kör vi. Vi har mer, men det skulle bli väldigt jobbigt att filma allting pyntar. Och sen här i lådan så har jag lite grejer från när jag var jätteliten, så de ska jag ställa upp på ställen där man ser när man kanske inte tänker på att de står där, för jag kanske inte vill att jag ska titta på dem så jag bara, vad är det där? Jag hoppas ni gillar den här videon, så ses vi nästa. Hejdå. Och just det, den här veckan då kommer det också komma upp en haul från Wish. Så ja, jag kan ju kolla på min kanal lite då. Och det är ändå, eller det är de grejerna jag köpte, en haul då alltså. Och sen de grejerna kommer ge julklapp.
Hoppas ni gillar videon. Ses vi. Hejdå. Amma!